Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag är det... Hallå. Där. Nej, vi ska dit. Idag är det så mycket som... Det är... Hallå. Så, tack. Där har vi kapitel 18. Idag är det nämligen... det är söndag den... Den. Så mycket som... Den 26 maj och jag har varit vaken... sen klockan var 6 i morse. För jag har tvättat. Och med tanke på när ni ser den här filmen så kommer det vara onsdag. Men om jag säger avåt så vet ni vad jag pratar om, tror jag. Igår så kunde jag inte skriva alls. Idag så har jag ju då påbörjat... jag har påbörjat kapitel 18 i Uppbrott och tillhörighet, bok nummer 3 i Umeåsviten. Och jag är så glad att jag har lyckats med den. Här kan man se lite av 17 också. Och sen har jag bestämt då att det ska gå, det har hunnit gå 2 månader. För då stämmer det med min beräkning på hur långt den här boken ska gå. För nu är det då oktober 2021 där. Men eftersom jag är så seg i huvudet, jag startade den här tidigare idag. Men eftersom jag är så seg i huvudet, eftersom jag bara har sovit i 6 timmar i natt och dessutom vaknade vid när klockan var, ja men när klockan var, vad heter det, den var så mycket som, den var 6 i morse, och jag hade satt tvätttid, jag gör så här. Jag hade satt tvätttid vid 7, fast jag var i tvättstugan redan vid 20:15. Nej men, så att ja. Kan ni få titta på Anita? Umeåsvitans huvudperson, fast det finns en hel del andra huvudpersoner, vilket ni vet. Ja, men jag har ju sagt förut att jag hämtar verkligen min kraft från henne och ja, även från, nu ska vi se, Maurits höll på att trilla ner. Ja, det var väl igår. Igår ikväll hängde han på sniskan och det tyckte jag inte var någon bra idé. Så jag satte tillbaka honom. Nej, men... nej men som sagt var, jag har varit en helg som kanske inte har varit så där jätterolig, om jag uttrycker det milt. Här har ni översikten på vården förresten, jag vet inte om jag har visat den någon. Bilparkering, stora huset, ett uthus, stora huset som sagt var, lilla huset och där har det bott många. Och sen har vi gungor och sandlådor och sen har vi alpackor, alpackornas stall och sen har vi ett förråd och så har vi alpackahagar. Så de går väl mittemellan där antar jag. Och så går man mot skogen, eller skogen ligger ju liksom, det är massa skog runt omkring här.
Nej, så att jag är jätteglad att jag har kunnat skriva idag och det lossnade så pass att jag kunde få loss. Men däremot så har jag lärt mig att skriv inte när du är för trög i huvudet. Alltså, eller när det är sandpapper i huvudet, för då blir det inget bra. Och då kan det hända att man då kanske råkar trycka på fel knapp av bara farten. Så det ska vi inte göra! Nej, det ska vi inte. Det räcker med allt elände som är. Men ja, det är som sagt vår söndag idag och imorgon är det måndag. Då ska jag på ett möte, dock inte om AVO eller något sånt, nej. Men det kan ju hända att det där kommer fortare än vad jag hinner säga kommunskrälle. Min åsikt är ju att det här kommer att bli en försämring. Och jag vet inte om jag kommer att tycka att det blir en hjälp i grunden. Eftersom kommunen har sina små mallar som de tycker, som de trivs väldigt bra med. Mm. Och sen ska man försöka tvinga in varenda kotte i de här mallarna. Mm. Till exempel det här med handlingen. Mm. Det är ju så här att jag har haft specialhjälp från AVO. De har ju låtit mig åka med och handla. Mm. Normalt sett så åker man och handlar åt dem. Nu är det så här att på kommunen. Kommunen. Var snäll nu Felicia. Bit ihop. Var snäll. Jag försöker. Nej, men kommunen har ju det som regel att eller har, de ska införa det, eller också är det infört, jag vet inte, men de tycker ju att folk ska lära sig att handla på nätet. Mm. Och jag säger så här att nej, mina kort ska inte vara på nätet. Ska de inte. Det kan ni glömma. Det kommer aldrig hända. Så är det. Men jag misstänker att det kan bli en form av, ja, om du inte går med på det här så. Mm. Jag kan det språket också. Jag vet hur det kan låta. Jag var med om det för 3 år sedan. När jag sa ifrån om en annan sak. Då fick jag den resultatenhetschefen på mig. Eller om han var mellanchef, jag kommer inte ihåg om han var. Det var en han i alla fall. Jag svarade den personen att jag känner inte dig. Så jag kommer inte att svara dig. Och så ville han veta hur jag skulle lösa den situationen. Ja, jag kommer att lösa den. Det behöver jag inte berätta för dig, sa jag. Det var strax innan jag bytte till AVO. Som sagt, det var strax innan jag bytte till AVO. Ja. Ni förstår att det här ligger ju kvar i huvudet på mig. Och då kanske någon också tycker att ja, men du kan väl lyssna på vad kommunen säger. Problemet är det att det kan låta väldigt fint på papper och i ord. Sen när det ska genomföras i verkligheten, när det här ska omsättas i verkligheten, då är det inte lika fint, det kan jag säga. För då kommer de med sina snaran de sätter runt halsen på imaginärt på patienten, höll jag på att säga. Jag vägrar säga kund som vi vet. Så att, det är ju liksom så här. Men det är klart att det ska vara som du önskar. Sen drar de sakta men säkert. Tills de drar åt. Du ska bara lyda. Det är liksom inte så att det de kallar för kunder har rätt på något sätt. Nej, nej, nej. Det är liksom kunderna som ska lyda kommunen.
Ja! Det är min åsikt. Sen finns det säkert de som gärna vill. Och det har man ju fått. Jag har ju fått en del svar. Ganska många svar på den där inlägget jag läste för er då i lördags. Den här filmen ser ni på. Den ser ni på onsdag som sagt var. Och där framgår det. Ja, men kommunen är faktiskt en trygghet. Sa jag när jag läste det. Vad sa du? Liksom så här. Med tanke på de erfarenheter jag har från det här stället så är jag ju kanske inte direkt över. Jag är inte så att den liksom kan övertyga mig om att vi är så bra. Undrar om de vill ha guldstjärnor också. Vi är så bra. Hur många guldstjärnor får vi idag då? Fråga din chef, säger jag. Fråga inte mig. Det lär ta ett tag innan jag godkänner någonting. Om jag säger så. Jag har fått en del kommentarer om att snälla du, kan du liksom lugna ner dig typ så, eller ja, se vart det leder. Problemet är, och det här förstår jag ju, att folk, de som har svarat, vet inte. De var inte med på den här tiden, när det var som värst. Och det var inte hemtjänst jag hade då. Jag erbjuder återigen nyårskavalkad nummer 2, för det är där ni hittar den. Där hittar ni i princip allt om hur det här gick till. Och jag har i alla fall varit så snäll så jag har inte nämnt några namn. Jag har inte nämnt exakt hur vissa saker har gått till. Men mörkret slits upp vartenda gång det blir så här. Och som sagt var, det är bara söndag idag. Jag hade inte tänkt att göra en film idag. Men jag hade, alltså det trycker på då och då. Gör det. Vad gör du då? Hallå, samarbeta. Nej, men det trycker på, det gör det. Alltså, det kommer inte att bli samma sak med kommunen. Och det kommer inte att bli bättre än vad Avo gjorde. Nej. Jag kan säga så här, för att då vara lite hygglig. Vi hade våra duster. Eller rättare sagt så här. Avo och jag, vi har aldrig varit osams på något sätt. Jag har heller aldrig blivit klappad på huvudet av dem som man blir av kommunen. Men så skulle vi aldrig göra idag, heter det idag säkert från kommunen. Nej, tar den där rövlevan och vargen också, säger jag. Jag tror inte på er, inte för 5 öre faktiskt. Nej, men i alla fall... Jag kan säga det att jag är trött som synes. Jag har varit vaken sedan 6:00 för jag var på att tvätta. Jag lovar att jag klarar tvätten själv. Garanterat. Det finns väldigt mycket jag klarar själv. Men sen finns det lite små delar som kan behövas, men det beror lite grann på. Och det beror på hur utfallet blir. För ska jag sitta i samtal med kommunen, då jäklar kommer jag att sätta hårt mot hårt. Jag har fått indikationer på att det finns de som vill hjälpa till. Och då ska de lyssna. De ska lyssna och jag ska prata. För då kommer jag att skriva papper. Jag kommer att skriva minutpapper på vad som gäller. Och hur jag inte vill ha det.
Sen att det kommer förmodligen att halta på fler än ett sätt, det är jag redan medveten om. Jag har sett det här förr. Och jag vet att trots att det har varit stul lite grann, det har ni ju sett om ni har sett mina filmer. Då och då på Avo. Jag gungar för att hålla mig lite grann vaken också. Nej men, som sagt var, jag bara sov i 6 timmar en natt. Så har jag alltid sagt att, ja men jag kan ta det. För jag har alltid haft en bra dialog med folk. Trots allt. Ja, förutom de där 3 månaderna förra sommaren. Det var lite kaos då, som vi alla vet. Men det räddade ut sig. Ja, lagom till hösten. Men ja, det var ju jag som faktiskt, det var ju egentligen mitt misstag, för att jag fick för mig att jag visste att de hade så stökigt eftersom de hade fått så många nya kunder som inte valde kommunen. Vad konstigt! Stackars de kunderna. De bytte från Attendo förra året. Och de valde Avo av en viss anledning. De ville inte till kommunen. Och hamnar inom kommunen i alla fall. Nej, säger jag bara. Jag tycker synd om de kunderna. På riktigt alltså. Jag kommer att ha en dialog. Det vill säga, jag kommer att sätta upp en lista. Eller sådär en 10 sidor. Ja, ska vi ta det från början? Hur det var från början? Hur ni har behandlat mig från början? Är det någon som vill höra ett föredrag, eller? Då kommer jag bli lika förbannad som den gången jag höll mitt allra första föredrag i kommunfullmäktigesalen, som inte finns längre, den 4 maj 2006. Jag var så förbannad när jag skrev det föredraget. Alla tyckte det var jättebra efteråt. De fattade aldrig hur jävla arg jag var. De fattade aldrig undermeningen. De fattade aldrig vad jag verkligen sa. De fattade aldrig att jag faktiskt sa: ni har bedömt fel. Där och då. Det är 18 år sedan i år. Det är 18 år sedan i år. Bra jobbat. Jag har gjort många sådana föredrag genom åren. Har jag. Och jag kan säga så här. Med facit i hand. Jag tar ingen skit. Nej. Och det kommer jag att vara väldigt tydlig med. Ifall om jag måste då anlita kommunen. Om jag inte kan lösa det. Med mina katastrofpapper. Rent privat. Eller ja. Jag har ingen privat utförare som jag kan. Men det här, de här papprena som är för 3 månader framåt, som jag pratade om i förra filmen. Prepping inleds 17 för att den ska stämma med pengar och så vidare också. Inte för att jag är fattig, men jag vill att det stämmer. Den här morgondagens handlingslista. Men i alla fall så... ja... Är det så, jag har inte gjort det färdigt riktigt än, för att det här är mest, det här ska jag visa Kiki som ni har träffat, som kommer imorgon. Det kan ju till och med hända att vi ska säga hej då imorgon. Hon kanske har sagt upp sig. Redan. Det kan bli så. Jag vet inte. Då får jag tänka om en gång till. Japp. Nej, men i alla fall. Nej, men som sagt var. Om jag fick välja så har jag ju en plan. Och det är att jag lyckas preppa så pass mycket innan Avo går över i kommun
helvetet. Så att jag faktiskt klarar mig ifrån att använda mig av att kuta in kreti och pleti från kommunen här. Oj då, hade jag parfym på mig idag? Ut! Liksom så här. Mm. Hej lilla grannar! Ut! Liksom så. Mm. Felicia är på krigsstigen. På den tiden när det var ett helvete på riktigt att ha kommunen, då hette jag Andrea. Mm. Jag är så glad att jag har bytt namn, för det stärker mig. Även om jag inte har det liv jag en gång har önskat mig. Det här är jättetufft. Men som sagt var, jag är väldigt glad att jag kan skriva på min Umeå-svit. För jag blev väldigt glad att det lossnade idag. När jag försökte. Så att även om jag är trött så finns det en början. Och jag vet, jag ser vägen framför mig hur jag vill ha bok 3. Och det kan de inte ta ifrån mig. Nej, det är mycket de kan göra. De kan ta av och ifrån mig. De kan strula till det för mig. De kan trycka ner mig hur mycket de vill. Men de kan aldrig ta min Umeå-svit ifrån mig. Nej. Det är ni. Det kan de inte. Jag tvivlar även på att de kan ta sängen ifrån mig. Min sjukhussäng. Även om det var Avo som skrev ut den. Så är det med den saken. Ja. Det är väldigt mycket känslor här idag. Jag kan säga det att hade jag fått välja. Det här har jag pratat om förut. Hade jag fått välja. Så hade jag gärna blivit henne på riktigt. Och levt i Umeå och haft det liv som jag skriver om att hon och hennes familj har. Ja. Så är det. Det är inte konstigt att jag har valt extra namnet. Jag heter ju Anita Felicia Edwards. Japp. Det är Umeå-sviten som får mig att orka. Det är Umeå-sviten som får mig att fortfarande stå på mina ben. Och sjukhussängen, för den får mig att sova. Så ta mig fan om de tar den ifrån mig. Jag litar inte en sekund på Jönköpings kommun. Händer ni ju, tänker de. Eller något sånt. Man vet aldrig. Men ja, det vart en väldigt blandning. Men nu vet ni hur tankarna går. Jag är inte snäll när mina tankar börjar snurra. Så här ser mina tankar ut i mina värsta stunder. Jag litar inte på någon i grunden. Nej. Du kan lova mig gröna, guld och gröna skogar. Jag tror inte på dig. Så är det. De enda jag trodde på var Avo. Så är det. Men nu måste vi sluta. Så tills vi hörs så får ni ha det så jättebra så länge. Ha det bra. Hej då.